Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick och Graham igen. Jag ska gå igenom implikation och ekvivalens. Jag vet inte om det har någonting att göra med geometri, men det här är matematisk argumentation, heter det. Och logiskt tänkande, så är det. Så vi har två symboler som ni kommer att lära er. En som heter implikationspil och ekvivalenspil. Så den implikationspil säger så här, enkelpilen är implikationspil, den uttalas implicerar eller medför. Så till exempel om P är sant, medför att Q är sant. Så är det bara. Okay? Man säger att det första påståendet medför det andra, eller att det andra påståendet följer av det första, men inte tvärtom. Ni kan inte gå från Q till P. Lite svårt kanske. Och sen senare går vi igenom ekvivalens. Vi ska titta några exempel här. Här är det första påstående. Örjan har ett enda djur, en fisk. Örjan djur kan simma. Då medför det ju där. Därför att en fisk kan simma. Men ni kan inte göra på det här sättet att vi läser så. Och sen går vi tillbaka, alltså Örjans djur kan simma medför att Örjan har ett enda djur, en fisk. Därför att det finns djur som kan simma men det är inte fisk. Så det är därför att man kan inte ha dem på andra hållet bara. Det är bara från den här. Ibland säger man den här är P och där är Q. Så medför. P medför Q. Okay. Det är sant, det är också sant, men inte tvärtom. Det kan vi inte göra. Okay. En annan. A, B, C, D är en kvadrat. Det vet ni redan, en kvadrat och kanske det. Det är därför att det är på grund av det här. A, B, C, D, A. B, C, D är en kvadrat. A, B, C, D är en fyrhörning. Det är bra. Det är bra så. Men vi kan inte göra så här att ABCD är en förhörning medför att ABCD är en kvadrat. Därför det finns andra förhörningar men de är inte kvadrater. Det kan vara rektangel, parallelogram, rond eller förhörningar. Okay? Så det går inte det heller. Det är bara den som gäller. Okay? Den tredje är X är lika med 3 medför att x upphöjt till 2 är lika med 9. Om vi gör det på andra hållet då så har vi x upphöjt till 2 är lika med 9 medför, att x är lika med 3. Om vi tittar på, om vi löser den här ekvationen så får vi x är lika med positiv negativ 3. Medför att x är lika med 3. Det går inte. Därför att den här, vi måste ha också negativ 3. Som inte finns i ursprungliga påståendet. Så, men inte tvärtom. Vi kan inte göra det. Hoppas att det blir lite klarare. Ekvivalenspil däremot, så kan det gå ena hållet och andra hållet. Så om P medför Q, det är också Q medför P. Det kan hända så här. P medför Q och, nej inte och. Q och Q medför P. Så det spelar ingen roll vilket håll vill du läsa. Det skulle bli sant. Ska vi titta här. Eleverna på parkskolan är minst 13 år och högst 19 år. Eleverna på parkskolan är tonåringar. Så det spelar ingen roll om du går det hållet på väg till det hållet. Därför att om jag läser så här. Eleverna på parkskolan är tonåringar. Medför att eleverna på parkskolan är minst 13 år och högst 19 år. Jag glömde säga att den här ekvivalenspilen
ska man säga och talas är ekvivalent med eller om och endast om. Alltså bara om och endast om. Så det här nu då, om vi tittar på här nu. Elever på parkskolan är minst 13 år och högst 19 år om och endast om. Eleverna på parkskolan är tonåringar. Eller tvärtom. Eleverna på parkskolan är tonåringar om och endast om. Eleverna på parkskolan är minst 13 år och högst 19 år. Ska vi titta några exempel till. Triangel ABC är lik BN. Det står här. Om och endast om två av vinklarna i triangel ABC är lika. Om och endast om. Det går bra. Två av vinklarna i triangel ABC är lika. Alltså den här är lika. Om och endast om. Triangel ABC är lik den. Det har ni lärt ju. Att det lik den där trianglar. Bas vinklarna är lika. Okay. Den här nu då. 2x plus 3 är lika med 13. Om och endast om 2x är lika med 10. Det finns två sätt ni kan göra varför det funkar. Till exempel, vi subtraherar det med 3. Vi subtraherar med 3. Så har vi. Då får vi 2x plus 10 där. Om vi adderar det med 3. Adderar vi med 3 så får vi istället den här. Så blir det. Ja, som sagt. 2x plus 3 är lika med 13. Är ekvivalens om och endast om. 2x är lika med 10. Jag tror jag stannar där nu. Därför att den här, ni har bara två uppgifter i boken. För det här avsnittet. Och ja, jag går igenom dem också i en video lite senare.